2105 eller 2104, skriv i procentform står här. Så har vi A, och vi börjar med 0,42. Så har vi, kom ihåg att 0,42 är samma sak som 42 hundradelar. Så får vi 42%. Vi plockar bara den där. Kom ihåg att procent är hundradel. Det finns ett annat sätt för andra att göra 0,42. De multiplicerar dem med 100. Så får de 42. 100% menar jag. Så får de 42%. Det är upp till er hur ni ska räkna. Men det är exakt samma. Det, vad säger det andra? 0,30. 0,30 är samma sak som 30 hundradelar. Så har vi, plockar vi den täljaren, så har vi 30%. Vill ni räkna som är 0,30, det blir med 100%, det går bra också, så har vi 30%. Ska vi ta C? C, 0,03 är det samma sak som 300 delar. Så har vi den som är i procent från 3%. Ska vi titta, 0,03 multiplicerar med 100, flyttar vi kommatecken åt höger 2 gånger, 100% ska det vara där, så har vi 3%. Det är samma sak som vi gör här. Flytta kommatecken 2 gånger åt höger här. Så blev det 42%. Det finns det också. 0,305 hundradelar. Nej. Förlåt. 0,305. Det är samma sak som 305 tusendel. Säger vi, nej, det går inte därför att vi har 1000 som en nämnare. Då kan jag göra så här. Flyttar jag kommatecken en gång. Så. Så. Eller dividerar jag båda led med 10. Med 10. Så får jag redan där 100. Så den här blir 30,5. Ser ni där? Då har jag redan 30,5%. Eller som jag har sagt innan, 0,305 multiplicerar med 100%. Flyttar vi kommatecken 2 gånger åt höger, så får vi 30,5%. Vad händer då om de vill att vi ska omvandla den till den här till brockform till exempel? Vi ska bara läka med tankarna. Läka med tankarna. Så har vi 305 tusendel. Då kan ni göra att ni kan först dividera det med 5. Med 5. Så har ni 61 hundradel. Nej. 500 del. Och det går bra redan där. Det är redan i brockform. Om ni kan förenkla ännu mer så gör det. Men jag tror inte det. 61 är, tror jag, är en prim, ett primtal redan. Så det går inte ännu mer. Men i brockform, det går att den här är mer flexibel på något sätt än den första som jag gör. Så den här skulle jag vilja att ni ska lära er för man räknar på det här sättet. Men om ni tycker att den första är enklare, så gör det också. Men kom ihåg bara att ni måste förenkla allting, eller förlänga, eller förenkla till 100. Och det är inte så lätt ofta. Så kom ihåg det bara när ni gör era uppgifter.